Hallå, hallå och välkomna tillbaka till Dark Souls igen. Jag var någonstans. Och så skulle jag bara springa tillbaks. Kan man inte ta den eller? Okej. Okay. Jag skulle bara visa, jag hade sprungit lite. Så jag skulle bara springa tillbaks och visa hur fan jag hade gått. Men jag vet inte om detta är rätt väg tillbaks. Så vi skiter nog i det. Jag hade sprungit igenom ett litet skogsområde med lite börs och skit. Vi selar det stället sen. Skit har hänt så jag har fått ta bort allting jag hade inspelat. Jag hade rensat alla hårddiskar bara för att vara säker på att det inte var fel på systemet. Kan man säga så? Eller? Okej, ska vi säga, nu ska vi göra så här med. Kommer inte ens ihåg hur fan man går in i menyn. Hallå du. Hallå du. Här kommer nästa. Okej. Ska se, vad har vi våran humanity? Inte många. Se om detta går lite bättre. För då kan vi nog summona någon där borta. För jag har haft problem med den här så fan. Jag klarade inte dodgea så jag slängt på lite mer armor och sånt. Vänta här nu, det var här. Det var. Vad fan kom vi från? Hit ska vi. Därifrån kom vi. Då kom vi från rätt jävla håll. Det är massa saker som man missar där. Hit ska vi. Och här har jag rensat lite av vissa sådana jävla stora klumpar. Ska vi in hit. Han kan nog bara springa förbi utan problem. Vänta nu. Tack. Summonörden. Fuck. Okej, detta gjorde jag helt galet. Så. Okej. Döda inte mig. Tack. Jag ser om det går lite bättre, för jag klarar inte att dodgea detta alltså. Kommer du med här nu direkt eller? Eller måste jag vänta på det och skit? Ska du sätta dig? Så jag klarar inte att dodgea det. Fuck. Kom igen, döda. Hjälp mig. Uh-oh. Var fan sköt den någonstans? Döda den. Den är nästan död. Du är asgrym. Kom igen nu. Det är bara jag som ska försöka hålla mig vid liv här, känns det som. Hej, tack för hjälpen. Det är jävla simpelt. Okej. Okay. Kult. Antar att vi ska rätta hållet då, för det finns ingenting att plocka här. Okej, okay. Det var lätt. Jag måste verkligen börja sätta ut på... sätta ut lite points på någonting. Måste verkligen börja med det. Det är katastrof, jag gör fan ingen skada. Kom igen. Jävla högt ska vi. Du? Basement key. Divine Ember, jag vet inte vad det är. Homeward Bone, okej. Okay.
Jag vet inte om jag missade om vi fick någonting från den jävla fjärilen. Är detta verkligen allt här? Ha? Kan det vara så? Men jag har fortfarande inte bestämt mig om jag vill ha något vapen som är lite snabbare. Eller någonting som slår lite hårdare. Men jag tror jag börjar med att slänga in saker på strength i alla fall. Det skadar ju inte, så får vi väl se hur fan det går. Ingenting. Ska vi bara tillbaks eller? Nu kan vi gå andra hållet nu. Nej, det kan vi inte gå. Var fan kom vi ifrån? Vi kom här bortifrån. För det är någonting som ligger här borta. Som någon rekommenderade att man inte... Två. Att man inte skulle ta innan man hade gjort den bossen. Detta här. Ni kommer hit va? Vad är detta? En soul. Spring! Jag tror det var allt där. Såg så ut. Fuck. Vänta! Nej! Varför kunde jag inte locka på han? Han. Han har bara fått druckit så han har säkert klarat mig. Möjligtvis. Skitsamma, vi drog precis här så det är ganska okej. Så nu levlar vi lite så vi får någonting gjort. För jag vet inte vad fan det är vapnet. Det är kraftigt. Fan, jag ska bara kolla det snabbt. Och den borde ju scala med strength. Så om vi kör på denna så länge. Får vi se hur det går. Ja, men sätt dig i ditt rövhåll. Jag trycker för snabbt. Level up. Ska säga. Vi bara kör allting på strength så länge. Inte mycket HP. Det borde vi kanske göra någonting med. Nej, inte cancella. Vadå reset reinforcement? Except där nere. Oh my god. Okej. Antar att vi ska tillbaks. För denna kan vi inte öppna nu va? Vad säger denna? Try stabbing in the back. Okej. Okej, så detta var jag kom ifrån från början. Antar jag kommer inte ihåg. Vad seg han är. Han är så god. Okej, men detta här nere går ju en väg. Är det därför de har de blommorna där? Bara för att, här kan man gå. Här kan man gå. Nu har jag inte en jävla aning om detta var... Var jag kom ifrån. Faktiskt inte en jävla aning. Vad är det? En sån ödla. Stanna. Hej. Du dog inte. Fan, jag tror du dog ditt rövhål. Ja, skitsamma. Jag vet inte om de kommer tillbaks, om jag springer tillbaks här igen eller om den försvann för alltid nu. Jag tror de kom tillbaks i Bloodborne tills man dödade dem. Jag är ganska säker på det. Okej, om vi hoppar ner här så ser det inte ut som att vi kan komma tillbaks. Då kan vi bara fortsätta ner. Jäkla bra. Läderramor. Kan det vara någonting kanske? Vi kör med black leather så länge ett tag.
Ej, fan vad mycket snabbare vi är nu. Gött. Vi kör på detta så länge för vi hoppas att vi inte dör. Fan tar vi vägen här då? Okej. Beslut. Vi talar denna vägen. Antar jag. Wow, okej. Okay. Kommer vi ännu längre ner? Vad säger du? Night. Jag vet inte fan vad jag kommer här alltså. Ah! Okej. Okay. Vi väntar lite med det. Ta andra hållet lite först. Du kommer med fortfarande alltså. Oh my god. Okej. Okay. Ta dem ut med mig. Jag vet att... Flyg inte mot mig. Oj, jävlar. Okej. Okay. Kan du göra något snällt och trevligt eller? Fuck. Fuck. Uh oh. Fan! Lugnt, fixa detta. Kolla. Okej, omöjligt. Släpp mig. Ja, hur länge följer han efter då? Kan du ramla ner? Kanske. Uh-oh. Eller? På fire! Woohoo! Åh, okej. Jag var nära. Vad fan är vi nu? Vänta här nu. Vänta. Är detta en väg tillbaks eller kommer vi bara längre ner? Okej, vi kommer nog bara längre ner. Klubba. Go klubba. Jag vet inte hur långt ner vi kommer. Antagligen till inget bra ställe ändå. Kanske. Fan är vi nu? Okej, du. Man ska börja så här. Jag tar tillbaks den igen. Fall i fall. Jag tror det var dumt att skicka upp den. Okej, ska se. Hur stor utmaning är du då? Okej. Bra jobbat. Jag tror inte vi är redo för det. Jag tror inte vi har en chans med detta alltså. Okej, gör något. Okej, det var inte samma. Det var inte den jag ville. Kom igen. Spruta det skit. Ja, visst. Vi har fan ingen skada. Nej, skit i det. Kom ihåg att det ligger där på något sätt. Antagligen inte. fan var han. Där var du. Fuck. Där ligger någonting, jag vill ha det. Den ska vara bra. Okej, jag är död. Kan du inte komma in här eller? För
jag har hört folk snacka om grass. Vad är den? Grass Crest. Den väger inte så mycket. Den blockar 100 physical, lite mer på allt annat. Vad är det? Är du fortfarande efter? Okej. Kan du låta mig vara eller? Då kommer de, oh my god. Jag vet inte vad jag ska göra, det känns som att jag kan inte göra någonting. Hej, är du tillbaks? Så fick jag dig i alla fall. Så här borta var det i alla fall vi kommer här. Jag ska se, jag fixar med vapnet lite kanske. Jag vet inte om vi har souls för det. Men frågan är om jag vill ha detta. Okej, vad tycker vi verkar bra och ser coolt ut? Jag vill gärna använda den. Behöver 14 i... Fan, då satte jag alla points fel innan. 14. Vi kör på det så länge. Vi kör på det, vi gör så. Jag pratar med dig. Så vi får någonting gjort. Okej, jag vet inte hur noga det är med såna jävla saker, om man hittar såna items liksom hela tiden, eller om det är liksom precis som man kan maxa ett vapen. Jag vet inte alls hur fan det funkar. Hej, grattis. Vad var en dexterity? En 12, vi behöver två till. Wow. Aj! Dog du? Det var planerat. Det var planerat 100%. 1800 souls. Kan vi göra någonting för det? Jag kommer inte ihåg hur mycket vi behövde. Behöver 10 000. Nej, 12. Oh my god. Okej. Jag vet inte om jag ska gå och kötta lite och farma ihop det så vi kan använda den. Jag får nog fan göra det. Så vi kommer vidare någon gång. Jag fick väl dig 200 för allt det. Oh my god, vad hände här då? Ingenting där. Night, oh my god. Vänta nu. Kommer han bara burstande genom dörren? Ah! Vänta nu, är det du? Tja! Fan vad han hette. Jag vet att det var en riktigt dum idé. Tror jag. Kan vi parera han? Går det? Inte om man gör så. Fan. Så. Det där tog jävla tid. Ska vi ner och se om vi kan ta han igen eller?
Jag har inte ens den på. Vi ska se. Oj, fel knapp. Eller inte fel knapp, men fel håll. Kan vara så att vi fortfarande har lite lågt, men vi ska ju ha rekommenderat. Vi kan i alla fall röra oss med den. Ja. En heavy attack, vad gör du? Lite besviken, men bättre i alla fall. Hyfsat okej kombo med. Och sen vi bara kan döda med att bara banka så här. Ja, nice. Så till och med ett slag till godo. Jävla bra. Okej, det var inte här. Ska se om vi gör lite mer skada på denna jäveln då. Oj jävlar, inte så jävla mycket. Jag vet inte om det är lönt att försöka ens. Fel! Okej. Okay. Tja! Hänger lite här, går det bra eller? Kan du släppa loss mig? Tack. Fan hoppar jag in i där? Vad är det? Okej. Det där var... Oh fuck. Uh-oh. Okej. Han är halvdöd, men det är ju mer eller mindre jag. Men om jag inte hoppar in igen så kanske det går lite bättre. Fan. Släpp mig! Varför hoppar jag in i den? Oh my god. Okej, nu är frågan, vad fan ska vi? Vi fortsätter, vi går vidare här. Eller detta blir kanske lite, vi fan också, jag vet inte, vi kanske syns nästa gång. Har inte gjort sådär jättemycket, men det vi har gjort har tagit jävla tid. Vi får se hur det blir. Kanske syns nästa gång, eller kanske inte, men det får vi se. Men ni får tacka för att ni har tittat i så fall, och ha det gött nästa gång, så syns vi då. Adjö!